de här resonanssträngarna, det är det som ger det extra fylliga ljudet. Det är ju väldigt stor skillnad på västländsk musik till exempel, att i indisk musik, det är liksom, så man säger modal musik, så man jobbar ju inte med akkord eller harmonik på det sättet. När jag var 18 år, där åkte jag till Indien och Pakistan och Bangladesh med några kompisar.